Svar på ledamöternas interpellationer. Och vi startar med justitieminister och migrationsminister Morgan Johanssons svar på interpellation 428. Tjänstemannastatus för all blåljuspersonal av Sofie Alm. Ann-Sofie Alm, Moderaterna. Varsågod, statsrådet. Tack, fru talman. Ann-Sofie Alm har frågat mig om jag avser att verka för att all blåljuspersonal ska erhålla tjänstemannastatus och i så fall på vilket sätt jag avser att agera för att så ska ske. Därutöver har Ann-Sofie Alm frågat mig om jag avser att klassa brandstationer som skyddsobjekt. Jag skulle inledningsvis vilja upprepa det jag sa till Ann-Sofie Alm i december då vi debatterade de här frågorna senast. Helt oacceptabelt att de personer som utövar samhällsviktiga funktioner och har till uppgift att hjälpa och skydda andra, att de utsätts för våld, hot eller trakasserier. Och det är i förlängningen ett angrepp på det demokratiska samhället. Det straffrättsliga skyddet för de här grupperna måste vara ändamålsenligt och starkt. Den 1 januari i år så trädde det nya brottet sabotage mot blåljusverksamhet i kraft. Det straffbelägger att angripa eller på annat sätt störa polis, räddningstjänst eller ambulanssjukvård om gärningen är ägnad att allvarligt försvåra eller hindra utryckningsverksamhet eller brottsbekämpande verksamhet. Handlingar som omfattas av det nya brottet är bland annat våld och hot mot blåljuspersonal, inklusive räddningstjänstpersonal, och personer som bistår blåljusverksamhet. Räddningstjänstpersonal har alltså därigenom fått ett ännu starkare straffrättsligt skydd än vad som var fallet innan lagändringen. Och den som gör sig skyldig till det här brottet kan få upp till livstidsfängelse. Detta är en mycket tydlig signal från samhällets sida om att dessa samhällsviktiga funktioner inte får angripas. Regeringen har därutöver under senare år vidtagit flera lagstiftningsåtgärder som innebär ett skärpt straffrättsligt skydd mot våld, hot och trakasserier. Bland annat så har straffskalorna för vissa allvarliga våldsbrott skärpts och skyddet för den personliga integriteten har stärkts och moderniserats, till exempel genom att det straffbara området för olaga hot har utvidgats. Med detta sagt måste det finnas ett ändamålsenligt och starkt skydd för såväl den som utövar myndighet som för den som fullgör samhällsnyttiga funktioner utan att göra det. Som regeringen uttalat kräver frågan om vilka samhällsnyttiga funktioner som är i behov av ett förstärkt straffrättsligt skydd och hur ett sådant skydd kan uppnås på bästa sätt fortsatt utredningsarbete. Det utredningsarbetet har nu inletts. Den 14 maj i år så utsåg jag en särskild utredare som ska titta på bland annat just de frågorna. Utredaren ska särskilt överväga om det finns anledning att införa nya brott eller om ett förstärkt straffrättsligt skydd för samhällsnyttiga funktioner lämpligen kan tillgodoses, till exempel genom en utvidgning av de yrkeskategorier som omfattas av det särskilda skydd som är förenat med myndighetsutövning. Och utredaren ska redovisa sina slutsatser senast den 12 november 2021. Vad gäller frågan om jag avser att klassa brandstationer som skyddsobjekt så vill jag säga följande. Vissa civila och militära objekt kan beslutas vara skyddsobjekt för att ges ett förstärkt skydd mot bland annat sabotage. Den möjligheten omfattar byggnader, andra anläggningar och områden som används eller är avsedda för bland annat ledning av räddningstjänst. Det är Länsstyrelsen som prövar frågor om detta. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Ann-Sofie Alm, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, för ordet och tack ministern för svaret än en gång. Det har nu gått 4 år sedan våran räddningsledare Kristi Karlsson omkom i en våldsam olycka utanför E6 i Munkedal. Räddningstjänsten Mitt Bohuslän var ute på uppdrag och hade med tunga fordon spärrat av räddningsområdet. En bilförare, nykter och vid sina sinnesfulla bruk, forcerade avspärrningarna och körde ihjäl Christer. Christers sambo Marina och deras gemensamma dotter börjar först nu orka leva i nuet. Bilföraren fick 11 000 kronor i dagsböter och några månaders indraget körkort. Fru talman, det måste bli mycket mer kännbart att dräpa en människa som är i samhällets tjänst än att förringa ett straffvärde så som om det var en simpel trafikolycka. Allt annat kommer att uppfattas som ett hån mot de efterlevande. Morgan Johansson har makten att kunna förändra detta, fru talman.
Jag tycker att den nya lagen mot brottet sabotage mot blåljuspersonal är ett steg i rätt riktning. Den infördes i januari och förhoppningarna var och är höga att det skulle bli ordning och reda. Fru talman, ministern anför i sitt svar att den som gör sig skyldig till det här brottet kan få upp till livstidsfängelse. Det är en mycket tydlig signal ifrån samhället. Och det håller jag med om, och man skulle vilja tro också att det fungerar så i verkligheten. Men tillämpningen av lagen har mycket kvar att önska. För trots ett stort antal fall av hot och våld mot räddningstjänstpersonal så har utfallet blivit att vissa mål har blivit helt avskrivna, ett fåtal har lett till skyddstillsyn och några få till villkorliga domar. Det finns 15 000 brandmän i Sverige, 10 000 deltid och 5 000 heltid. 15 000 människor som varje dag går till jobbet med sitt liv som insats för att vi andra ska vara trygga. Jag tycker inte det är för mycket begärt att låta dem få högaktad respekt tillbaka och att de ska få tjänstemannastatus. Parkeringsvakter, passkontrollanter, taxichaufförer, tågbefälhavare, väktare, ordningsvakter, de har alla ett särskilt skydd enligt den 17 kapitel 5 paragrafen i brottsbalken, det vill säga tjänstemannastatus. Jag vill inte förringa någon yrkesgrupp av de andra eller ställa dem mot varandra, men det är mycket anmärkningsvärt att brandmän och räddningstjänstpersonal inte omfattas av ett förstärkt skydd. Fru talman, jag vill fråga ministern om ministern kan nämna ett sakligt motiverande skäl till varför brandmän, till skillnad mot dessa andra yrkeskategorier, inte skulle åtnjuta det skydd som tjänstemannastatus innebär. Tack, fru talman. Tack så mycket. Justitieminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. Ja, men generellt sett så har vi skärpt just synen på angrepp på inte bara räddningstjänstpersonal utan också blåljuspersonal i stort. Och det gjorde vi genom den nya lagstiftningen nu från 1 januari. Och jag har avsett att gå vidare med det. Så det man kan säga i korta drag som svar på den här interpellationen, det är ju att det som Ann-Sofie Alm efterfrågar alla redan är gjort. I den meningen att jag i maj tillsatte då en särskild utredare för att se över hur man ska gå vidare just när det gäller att utveckla det straffrättsliga skyddet för samhällsviktiga funktioner. Och det är precis den frågan som Ann-Sofie Alm lyfter här. Den är en del av det utredningsuppdraget. Så jag ser fram emot att då kunna få se resultatet av detta när jag får betänkandet. Det utredar ett hovrättsråd som heter Ann Rapp, och hon kommer med sitt betänkande då, som sagt, under nästa år. Där ingår den här frågan som Ann-Sofie Alm tar upp, men det ingår också andra frågor i det utredningsuppdraget. Bland annat överväga frågan om skärpt straff för våld mot tjänsteman. Det finns med i utredningen också, men också att förstärka det straffrättsliga skyddet för journalister. Det finns också med i det utredningsuppdraget. Därutöver så tycker jag nog ändå att man kan konstatera att det särskilda blåljussabotagebrottet som då infördes 1 januari, jag menar på att det har varit en framgång. Vi har redan haft 18 åtal på den. Vi har 4 fällande domar, och det är bara under ett halvårs tid. Det är tydligt att polis och åklagare använder sig av den här brottsrubriceringen för att försöka stävja de som försöker sabotera för polis och räddningstjänst. Det är bra. Men det är inte sagt att vi generellt sett har sett en ökning av de här fallen som ju Ann-Sofie Alm påstår i sin interpellation. Jag kan inte hitta några belägg för det. Den särskilda utredaren vi hade som utredde blåljussabotage, han gick igenom en hel del fall och han sa att det går lite upp och ner, har gått lite upp och ner. När jag var inrikesminister så besökte jag ju räddningstjänst i många delar av landet och pratade med brandmännen där. Och där blev bilden faktiskt tvärtom. Att jag besökte till exempel Malmö och då pratade de om situationen var på Rosengård, och då sa de att vi hade problem här 2008-2009, men nu ser vi nästan inga sådana problem längre, därför att man jobbar också mycket mer förebyggande mot de som bor i områdena. Samma information har jag från polisen i Järva som säger att det hade problem för kanske några år sedan, men nu så har man genom att jobba förebyggande helt sett en förbättrad situation. Och det finns heller ingenting i brottsstatistiken som underbygger påståendet att det här skulle öka. Om man tittar på våld och hot mot tjänstemän så de senaste åren har anmälningarna faktiskt legat i huvudsak stilla. Vi kan till och med se en liten minskning i den delen.
Icke desto mindre så är varje sånt här fall naturligtvis allvarligt och det måste stävjas. De som jobbar med att rädda andra människors liv och arbeta för att se till att hjälpa andra människor, de ska ha den allra yttersta och största respekt från övriga samhället och de måste ha ett starkt straffrättsligt skydd. Därför är jag också beredd att gå vidare och utvidga det här straffrättsliga skyddet ytterligare. Precis, och det är precis den frågan som Ann-Sofie Alm ju lyfter. Och jag ser fram emot därför att få betänkandet när det kommer under nästa år. Tack för talman. Tack så mycket. Ann-Sofie Alm, Moderaterna, varsågod. Tack så mycket fru talman och tack ministern för svaret. Jag tvivlar inte på att du verkligen skulle vilja se en stävning av dessa brott. Ministerns statistik skulle jag vilja kontra lite med. 2015 gjorde Brandmännens riksförbund en enkätundersökning som visade att 61% av räddningstjänstens personal hade utsatts för hot och våld. Men anmälningsandelen var bara 4%. Och då förstår man ju ganska snabbt att det här är ju ett mörkertal som är ganska stort. Och mina besök hos räddningstjänsten, där vittnar personalen om att hot och våld ökar. De är mer rädda idag när de åker ut på uppdrag. Det pågår ju en maktkamp ute i samhället där räddningstjänsten ska utföra sina insatser. Ett beteendemönster är att man sätter eld på en bil för att helst ska polisen komma först så att man kan kasta sten på dem. Men ofta så är det ju räddningstjänsten. I svaret så säger också ministern, fru talman, att den utredning som är tillsatt, vad jag utläser så ska utredaren klarlägga vilka som utövar myndighetsutövning och vilka som fullgör en samhällsnyttig insats och funktion för att se vilka som har rätt till tjänstemannastatus. Jag tycker det låter, fru talman, som att den här frågan redan är avgjord, att räddningstjänsten ska ha tjänstemannastatus, men så är inte uppdraget i utredningen utformat, vad jag uppfattar. Ett formellt hinder för att brandmän ska omfattas av tjänstemannastatus är ju att de skulle utöva en myndighetsutövning. Och fakta är ju att en räddningsledare inom räddningstjänsten har rätt att bereda sig och sin personal tillträde till annans fastighet. Man har rätt att avspärra och utrymma områden. Man har rätt att använda, föra bort eller förstöra egendom samt göra andra ingrepp i annans rätt. Det här, fru talman, är myndighetsutövning. Så jag skulle vilja fråga ministern om det är så att ministern också anser att det är en myndighetsutövning. I sådana fall så känns det som att vi är en bit på väg. Dessutom, fru talman, så skulle jag vilja fråga ministern om ministern kan ge ett rakt svar på varför brandmän och räddningspersonal i dagens samhällsklimat inte skulle ges samma förstärkta skydd som till exempel poliser. Ett rakt svar på om den här regeringen värderar räddningstjänstens personal och dess insatser lika högt som annan blåljuspersonal ur ett rättsligt perspektiv. 15 000 brandmän förtjänar ett svar på det. Tack fru talman. Tack så mycket. Justitieminister Morgan Johansson, varsågod. Tack fru talman. Först kan man konstatera att det finns ingen regering som har stärkt det straffrättsliga skyddet för just de här personalgrupperna som den innevarande regeringen har gjort. Vi hade 8 år av moderatledd regering, hände ingenting på de här frågorna. Och det var för övrigt just under de åren där problemen var som störst i en del områden. Vilket inte minst var särskilda utredare vittnar om och också faktiskt polisen och räddningstjänsten i Malmö. Det vill säga där de här riktigast allvarliga fallen fanns med stenkastning och med andra typer av våld. Då gjorde den dåvarande regeringen ingenting. Den här regeringen har då tagit fram ett nytt brott, blåljussabotage, med livstidsfängelse ända upp i straffskalan om det skulle leda till allvarliga konsekvenser när man förhindrar till exempel räddningstjänsten att komma fram och det då leder till att människoliv spills. Och jag kommer fortsätta att bygga ut det straffrättsliga skyddet. Sen tänker inte jag
föregripa utredningen. Det finns många olika sätt och tekniker att uppnå samma mål på. Och det måste jag se först vad utredaren kommer fram till. Men Ann-Sofie Alm och andra ska inte sväva i tvivelsmål kring att jag tänker se till att fortsätta bygga ut det straffrättsliga skyddet för just de som gör ett så viktigt arbete för att rädda liv och hälsa för allmänheten. Sen är det då också så att jag måste gå på anmälda brott. Jag kan inte gå på enkäter och sånt, utan jag måste titta på vad är det faktiskt statistiken säger. Och jag uppmanar då dem att om det är så att man har blivit utsatt för något brott, ja, då ska man naturligtvis polisanmäla det. Det enda sättet som vi också kan få reda på hur stort det är egentligen problematiken. Och det är ett sätt att minska det eventuella mörkertal som kan finnas. Min bild är då ändå den att där på de platser där man har arbetat förebyggande, inte minst i de utsatta områdena, ja, då kommer man också, då når man också resultat. Vittnesmålet, inte minst från som sagt räddningstjänsten i Malmö, där jag var där för ett par år sedan, var väldigt, väldigt tydligt. De hade inte haft några incidenter, eller väldigt, väldigt få incidenter, under många, många år faktiskt. Just efter det att de började jobba mer förebyggande och uppsökande också mot dem som inte minst de utsatta områdena. Så här fortsätter vi den här processen och vi tänker se till att också driva fram ytterligare lagstiftning till detta. Låt mig också lägga till en sak. Och det är det att ett annat sätt att se till att man verkligen stävjar det här, det är att man ökar upptäcktsrisken. Och där vill jag då bara peka på de stora satsningar vi har gjort på ökad kamerabevakning i många av de utsatta områdena. När vi tillträdde så fanns det nästan ingenting av detta. Idag har vi kameraövervakning på Rosengård i Malmö, Lindängen i Malmö, Hammarkullen i Göteborg, Hjälbo i Göteborg, Bärsjön i Göteborg, Biskopsgården i Göteborg, Husby, Tensta, Rinkeby, Vivalla, Örebro, Gottsunda, Uppsala. Jag kan fortsätta uppräkningen, va? Och vi har dessutom nu med oss försök med uniformskameror för poliserna så att man hela tiden kan följa vad som händer när man är ute på en utryckning. Det är oerhört viktigt för att se till att kunna klara upp eventuella sådana angrepp. Och det avskräcker ju också från angrepp när de här eventuella gärningsmännen får klart för sig att här finns faktiskt en rejäl chans eller rejäl risk för dem att åka fast. Det kommer nu under hösten också att kompletteras med ny modern teknik för ansiktsigenkänning. Vilket innebär att det kommer bli ännu svårare för den typen av gärningsmän att försöka komma undan om de verkligen angriper polis, räddningstjänst eller ambulanspersonal. Det är också viktigt, tycker jag, att lyfta fram i det här arbetet. Tack för talman. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Ann-Sofie Alm, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det hade varit trevligt om ministern istället för att bråka på vad en regering gjorde för åtta år för länge sedan. Det hade varit uppfriskande om vi såg vad vi ska göra framåt. Det finns massor att göra framåt tillsammans. Du pratar om upptäcktsrisk. Jag är väldigt glad och tacksam över att Socialdemokraterna faktiskt anammar Moderaternas förslag om kameror. Det hade varit bra om vi också hade samma samsyn i kommunerna. För att i kommunerna så sitter ofta socialdemokratiska företrädare och spärrar för att man ska kunna utvidga kameraövervakningen. Att hota och våldföra sig mot en brandman klassas idag helt otroligt inte som våld mot tjänsteman. Den här interpellationen handlar i grund och botten om djup respekt för en yrkesgrupp som varje dag, som vi har sagt här tidigare, riskerar både sitt liv och sin hälsa. Det är ett sätt att ödmjukt tacka alla de familjer som anpassar sitt liv efter jourtimmar, efter vaknätter. Och det är också ett sätt att vi vill tacka alla de som ska kunna känna sig, att vi kan känna oss trygga. Sveriges regering borde med den här samhällsutvecklingen vi har ta fram en handlingsplan för en nollvision för hot och våld mot all blåljuspersonal. Där i borde det finnas att klassa brandstationer som skyddsobjekt. För det finns mycket att vinna för någon som vill hota vårt samhälle att sabotera eller hämta information innanför räddningstjänstens stationsväggar. Fru talman, ingenting vi beslutar i den här kammaren kan ge livet tillbaka till Christer.
Men vi kan ta anständiga beslut för framtiden så att andra familjer kan få ett värdigt upprättelse om det värsta skulle hända. Fru talman, ministern har fortfarande inte svarat fullt ut på interpellationen. Tack. Avser ministern att verka för tjänstemannas status för all blåljuspersonal? Tack så mycket. Och justitieminister Morgan Johansson, slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tycker nog att jag har svarat. Jag avser att verka för ett ökat straffrättsligt skydd för blåljus, eller för de som verkar, som arbetar med att rädda liv och hälsa för andra människor. Och fullfölja det uppdraget och den uppgiften som jag har gjort de här senaste åren. Det är ett klart svar på den delen. Sen finns det olika vägar att gå rent tekniskt för att man ska uppnå det. Och det måste också fungera så att säga, i förhållande till andra lagar. Och där avvaktar jag naturligtvis vad utredningen kommer att komma fram till i detalj. Men inriktningen är solklar. Sen är det ju förstås så att, nu säger Ann-Sofie Alm att det handlar om Moderaternas förslag till kameror. Alltså herregud, jag satt ihop, det hände nästan ingenting under 8 år av moderatledda regeringar på justitiedepartementet just på kamerasidan. Utan det som har hänt under de här 6 åren. Det är faktiskt så. Och det är väl så att Moderaterna har en tendens att prata jättemycket i opposition. Men när man sen hamnar i regeringsställning, då händer liksom ingenting. Va? Så nu har vi mer kameraövervakning än någonsin tidigare. Vi kommer att fullfölja det. Vi kommer också få modern teknik, som jag sa. Och även uniformskameror. Vi kommer att kunna använda oss av den nya AI-tekniken och ansiktsigenkänning och så. Vilket gör att vi kommer att kunna öka upptäcktsrisken för de som skulle ägna sig ut av den här typen av brott. Och när det gäller att socialdemokrater skulle spärra och försöka motverka kameraövervakning i några kommuner har jag faktiskt inte hört talas om. Och jag har kontakt med alla socialdemokratiska kommunalråd i de kommuner som berörs. Så det undrar jag faktiskt om Ann-Sofie Alm har rätt för sig. Vi har drivit på för detta, vi kommer fortsätta driva på för detta. Vi kommer också fortsätta att som sagt stärka det straffrättsliga skyddet för just de personalgrupper som Ann-Sofie Alm här berör. Och med det, fru talman, så vill jag tacka för debatten. Tack så mycket. Debatten med anledning av interpellation 428, tjänstemannastatus för all blåljuspersonal av Ann-Sofie Alm, Moderaterna, var därmed avslutad. Och vi övergår till att debattera nästa interpellation som är svaret från justitie- och migrationsminister Morgan Johansson.